Hallå, hallå, Kristoffer från guiden om elbilar här. Och jag sitter här i en Mustang Mach-E Standard Range All-Wheel Drive med Teknik Plus-paketet. Jag har haft den här ett par dagar, jag har kört långt med den, jag har kört kort med den, jag har kört roligt med den. Och nu tänkte jag berätta vad jag tycker om den. Mustang är ju en väldigt ikonisk bil och jag ska säga på en gång att jag kommer inte svara på frågan om det här är en äkta Mustang. För att jag har aldrig kört en äkta Mustang med V8-motor och allting. Utan det här är den Mustangen jag har kört. Så därför blir det svårt för mig att svara på den frågan. Men det betyder inte att jag inte kan tycka att det här är en rolig bil. Om vi börjar med lite siffror så börjar bilen på omkring 580 000 kronor. Den går då att få med rear-wheel drive eller all-wheel drive. Och det finns två batterikapaciteter. Den här standard range är på 75,7 kWh. Där 68 av dem är användbara. Man kan också köpa det större batteripacket på 91 kWh. Och då är runt 85 av dem användbara. Köper man det större batteripacket får man också en kraftigare motor. I den här så sitter det en motor fram, en motor bak som tillsammans ger ut 198 kW. Vilket blir omkring 269 hästar. VLTP-siffrorna på den här bilen är 400 km, alltså för standard range all-wheel drive. Och det kan jag ju säga på en gång att under vintertid här så kommer man inte upp i de siffrorna. Jag har gjort ett räckviddstest som ni kan se i beskrivningen här under. Så finns det en spellista med alla videos jag har gjort om Mustang Mach-E. Och där hittar ni den videon. Men rent generellt så kan man säga att åker man i 120 så är det omkring 20 mil. Åker man i runt 90 så är det runt 25-30 mil. Och tar vi en titt på exteriören så tycker jag att den här bilen är riktigt snygg. De här helljusen är matrixljus som gör att den bilen stänger av bara den delen som behövs. Vilket gör att om man åker i mörker och får möte så släcker den bara vänstersidan och inte högersidan. Vilket gör att man fortfarande ser bra. Den har ju, det är ju en crossover slash SUV bil vilket gör att den har det här sluttande taket här bak. Den är lite högre än vad man kanske skulle tänka sig att en Mustang brukar vara. Det är väldigt mycket gummi på däcken. Det här är 18 tums, 225, 50, 18 är dimensionerna både fram och bak. Just det här är också friktionsdäck eftersom det är kallt och vinter. Går vi bakåt så tycker jag att, helt ärligt, att det är här vi har den stora nackdelen med Mustangen. Här har ju Ford sett till att man ska känna igen att det är en Mustang med ljusen och de här grejerna. Men jag tycker att rumpan är den svagaste delen av bilen. Och fortsätter vi runt så kommer vi till själva ladduttaget på den här bilen som sitter precis framför förardörren här. Öppnar vi upp här så ser vi en typ 2 som går att ladda i 11 kW med AC-laddning. Och så följer vi ner den här lilla flärpen så har vi CCS-uttaget som kan ta 115 kW med det lilla batteriet. Har man det stora batteriet så kommer man upp i 150. Om vi tar och kollar utrymmet här i bak så öppnar jag naturligtvis den med genom att sparka under. Och så hittar vi ett ganska litet utrymme faktiskt. Det är på 322 liter bara. Det finns även en liten skymundan som är väldigt, det är tyg liksom, det är ingen riktig hatthylla utan den är enbart för insynsskydd. Det går också att lyfta här så hittar man lite plats för kablar och sådana saker. Men annars är det inte så mycket mer. Där har vi 12 volt uttag. Vi har lite krokar och sådana saker. Men i övrigt ett ganska litet utrymme. Det går inte heller att fälla sätena härifrån. Utan det får man göra manuellt. Där någonstans. Och då hamnar man på 1420 liter. Jag slänger in en bild här så att ni ser hur det ser ut. Att ta sig in i bilen, det är ganska lätt när bilen väl är upplåst, utan man trycker på knappen här
så öppnas dörren. Och för att man inte ska kunna klämma sig så går det inte att stänga dörren nu. Utan nu trycker jag in den och det är en motor som håller emot. Utan jag måste öppna den. Då hör man hur motorn låser upp dörren och så går det att stänga. I fram har vi fått lyxen och fått ett riktigt dörrhandtag här. Som vi fortfarande trycker på knappen. Sen kan vi öppna dörren med det här dörrhandtaget. Så slipper vi bli skitiga som är bak. Det finns även kodlås ifall man vill låsa bilen eller låsa upp bilen på det viset. Så att det är några av de smarta lösningar som Ford har kommit fram till för att minska eller för att öka räckvidden helt enkelt och inte ha så mycket handtag som sticker ut. Det stora partytrycket på Mustangen, det är ju frunken som vi öppnar genom att köra två gånger där. Och som vanligt så gör jag det här med en hand. Så jag hoppas att det ska gå bra. Bra, här var det ingen lås. Och här ser vi en stor frunk på 100 liter i olika fack. De här facken går ju att öppna upp så att man kan få ett stort hål här istället. Och någonting som Ford också har är ett hål här så att man kan fylla med snö eller is eller vad man nu känner för, så rinner vattnet ner under bilen. Så bra jobbat Ford, en stor och härlig frunk. Jag känner också att jag måste kommentera de här stora röda bromsarna som sitter på de här bilarna. Om man har all-wheel drive tror jag det är röda bromsar som ingår. Och de syns väldigt tydligt och jag tycker personligen att det är väldigt snyggt på en svart bil. Jag har hört andra som kallar det tacky. Jag tycker att det är tufft. Tufft tror jag är rätt ord att kalla det. Om vi tar en titt på baksätet så är det inte superstort för att vara en ren elbil. Utan det är ganska... Den här kanten går ganska långt ner vilket gör att man får verkligen ducka när man ska in. Rent höjdmässigt så har jag inga problem. Jag är 1,80 lång. Nej, det går inte in en hel hand. Nu känner jag att jag verkligen kryper ihop. Där taket slutar så är det... Tre fingrar skulle jag säga får plats. Men sitter man här vid panoramataket så är det ju lite till som är. Platsmässigt för knäna så är det okej. Jag sitter bakom mig själv nu och jag är 1,80 som sagt. Det är lite plats kvar men det är inte jättemycket. För att vara en ren elbil så är det inte jättestort utrymme här bak som sagt. Men man sitter bra. Det är lugnt. Nu med det här panoramataket så är det ju riktigt trevligt att sitta här och det är ljust och öppet och fint. Utan det här taket, då tror jag att det skulle bli ganska mörkt här inne för rutorna är rätt små. Se om jag har tändningen på. Nej, jag hade inte tändningen på. Men rutorna är rätt små, vilket gör att det kommer inte in så mycket ljus. Så att det här panoramataket gör jättemycket för dem i bak. Men det är som vanligt... Det känns att det är batterier under om man sitter högt med knäna. Och även här skulle jag gärna se att det var lite mer skålat. Det är väldigt platt alltihopa. Det är verkligen en amerikansk soffa. Men i övrigt sitter man bra här. Det är inga större problem. Jag skulle nog kunna åka en lång resa här bak. Det finns en USB-C och en USB-A så de har inte kunnat bestämma sig och valde båda. Vi har vår egen kontroll för klimatet här bak. Ingen fin touch men det behövs kanske inte. Vad är det här? En liten krok som vi kan hänga saker på. Lampa som vi kan tända och släcka. Och naturligtvis det vanliga. Så att, nej men, det känns väl okej. Hoppar vi in i framsätet här. Så skulle jag säga att man sitter ganska bra. Jag sitter som sagt som jag vill köra. Och då når jag hela skärmen här utan problem. Jag behöver inte böja mig framåt. Jag behöver trycka på en startknapp för att starta motorn. Det känns ju lite B. Varför kan inte elbilar bara hoppa igång när jag lägger i växeln? Apropå att lägga i växeln så gör man det med en liten snurra. Man använder alltså inte någon växelspak eller någonting. Det har man gett upp här. Ganska skön. Den har PRND och sen har den även L, en knapp i mitten som man kan trycka på. Och det är genereringen som jag pratade om tidigare.
Här har vi på ratten det stora muskelmärket Mustang som Ford är så stolt över. Vi har kontroller för farthållaren och så har vi för media och volym. Och jag tycker de funkar bra. Det är inga större problem. De är lätta att förstå. Alltså det är ingenting anmärkningsvärt. De är sköna att trycka på. Jag tycker om de här knapparna. Även ratten har en liten sån här plastbit så som Volvo XC40 hade. Grejen är att här har man gjort det mycket, mycket, mycket bättre. Plasten här känns inte alls lika B som i XC40 och den känns okej. Ratten är jättemjuk. Jag förstår inte varför de har gjort den så jättemjuk för. Men det har man valt att göra och den är skön att hålla i, så det är inget konstigt så. I övrigt materialmässigt så är det väldigt mycket mjukt och där har vi lite metall och det är de här stora högtalarna och det ska vara lite skandinavisk stil, tror jag. Vi har den här stora soundbaren från Bang & Olufsen som man har på dashboarden som ger jättebra ljud för övrigt. Väldigt teknikpaketet så att ni får den. Men nej, mittkonsolen, två plats för två glas. Ingen konstigt. Vi har ett jättestort hål här så vi kan fylla massor med saker. Och där har vi även 12-voltsuttaget. Ingen mera USB. Kan vi skjuta den här fram och tillbaka? Nej, det kunde vi inte. Jag tycker att det är en trevlig bil. Man sitter bra här. Inga problem alls. Som sagt, stolarna skulle kunna få vara skålade. Men nej, jag är nöjd. Jag tänkte att jag skulle starta bilen här så ser ni hur det ser ut. Då ser ni att alla varningsknappar och sådana grejer lyser upp och sen så där, sorry, nu. Då är det det här man ser och sätesbältet kommer försvinna om jag trycker på OK. Och det här är det man har när man kör. Är det så att vi har en navigation framme, om jag skulle sätta igång någon bara lite snabbt. Så ser ni att man har instruktioner i förardisplayen också. Och nu på den här videon så syns det kanske inte hur liten den här förardisplayen faktiskt är. Men den är inte alls stor. Här är mitt finger. Och ja, den är väl ungefär i den höjden. Jag tycker att den här förardisplayen är jättetrevlig och den visar det jag behöver se och inte så mycket mer. Den är skarp och tydlig och inte i vägen. Skärmar som till exempel Volvo som har 12-tumsskärmar här framme tycker jag också är jättebra. Men då är de ju mer integrerade på ett helt annat vis. Den här skärmen är mer ditsatt efteråt och då tycker jag att det funkar jättebra. Jag föredrar det här mycket, mycket bättre framför till exempel Tesla som har tagit bort skärmen helt. Här har vi mittenskärmen och den är jättestor. Ford har delat upp det på två olika delar där du har första halvan som är det som visas just nu. I det här exemplet är det navigationen. Och sen har du lite andra grejer här nere som du kan byta emellan. Till exempel har vi trådlös Apple CarPlay. Som jag tycker är superhärlig. Allt är stort och tydligt och när man kör så är det inga som helst problem att navigera med den här skärmen. Vi har också färddata och lite så här andra saker som kan vara bra att ha. Och här har man helt enkelt sina appar som finns i bilen. Här nere har vi klimatanläggningen som återigen är jättestora och tydliga. Jag kan välja att hålla in och så kan jag slida bäst jag vill. Nu gick fläkten igång så jag hoppas att den... Hur stänger jag av den här nu då? Återkommer. Så, nu har jag fått av fläkten. Det man framför allt kanske tänker på när man ser den här skärmen, det är ju kanske det här hjulet. Och det är alltså för volymen. Det här hjulet är taktilt så att man kan ta det ett steg i taget och jag tycker det är jättehärligt att skruva på. Det ser lite konstigt ut, men jag tycker att det funkar. Det är stort och tydligt och man vet vad den gör liksom. Vi har en knapp här i mitten som är typ mute. Där vi stänger av och sätter på volymen.
Men om vi vill göra lite inställningar i bilen så kan vi trycka på Mustangen här uppe i hörnet och då får vi våra förarlägen och massa andra olika inställningar. Här ser man till exempel kameran som finns. Här är frontkameran och sen har vi även en 360. Och vi kan välja att backa. Ja, som ni ser så kan man välja lite olika sätt att se på saker beroende på vad det är man ska göra. Vi kan också välja att visa en vidvinkel av fronten eller så kan vi välja att vara lite mer specifika. Lägger jag i backen här så ändrar den till just backkameran. Och nu är det även ett tutande här som varnar passagerare eller som varnar gående runt omkring bilen att jag kommer backandes här. Och det är just för att det här är en elbil som är tyst. Om vi ska prata lite köregenskaper med Mustang Mach-E så kan vi börja med motorväg. Och jag tycker vägljudet är ganska lågt. Just nu tror jag att jag kör motvind för att det är ganska mycket vindljud. Något som jag inte alls upplevde igår när jag åkte till exempel 100-milsresan. Men det är idag så att jag antar att det blåser mer idag. Men just vägljudet är ganska lågt, vilket ändå uppskattas. Den här bilen jämförs ju många gånger med just Polestar 2. Och då tycker jag att Mach-E är tystare än vad Polestaren är. Alla assistanssystem som man använder sig av när man åker motorväg fungerar väl. Man har farthållare, man har sin adaptiva farthållare, man har en styrassistent som styr åt den som man kan stänga av på knapp med, på ratten här med en knapp. Den har en liten graf i förardisplayen som visar och vad som är aktivt just nu, om den adaptiva farthållaren, om den styr själv och sådana saker och om jag har någon bil framför mig och lite sådana saker. Fungerar väl, något som ändå var väldigt uppskattat när man åkte långt med den. Så nej, inga problem där. Däremot är det väldigt stötigt. Man sitter verkligen och känner alla potthål som finns och gropar och det. Det är inte den här flytande mattan erfarenheten när det liksom är smooth and safe. Utan det är verkligen stötigt. Vilket kanske det ska vara i en Mustang. Och när jag säger att Mustangen ska vara stötig så är det ju för att den ska klara kurvor bättre. Så att det är det vi vill testa nu. Och då vill jag ju först gå in i sportläget, nämligen Untamed. Och genom att hålla foten på samma ställe så känner jag ändå hur hastigheten ökar. Så att gasresponsen är bättre, även om den är lite dassig. Jag hade en kompis som provkörde den och kallade det för dieselsläp. Att det är det här släpandet efter. Så om jag trycker nu, och där går han igång. Och där går han, ja. 150 var vi där. Nu kan vi släppa och få möte. Så att fart finns. Den har 0-100 på 6,3 sekunder. Så att det inte är en supersnabb bil. Köper man Mustangen med det större batteriet. Nu var det väldigt gungigt här. Köper man Mustangen med det större batteriet så får man, men herregud, det är större, en större motor och lite mer hästkrafter så att man kan få ner dem där 0-100. Den här bilen har ju också någonting som Ford kallar för framdrivningsljud. Alltså att den gör ett eget ljud när man kör bilen. Så om jag stannar här nu, hoppas jag att ni hör det här. Hör den inte så är det ett lågt brummande ljud som ska föreställa någon form av en V8 vroom liksom, så att man får fortfarande den här Mustang-känslan. Och det är ett coolt ljud, det är lite spaceat, men det är ju inte en V8. Är det ju inte. Om vi
kommer förbi bostäderna här så att man kan trycka på lite sen. Och så kommer vi ut ur kurvan och så gasar vi. Jep, det bär iväg. Det är inga problem. Och det där mullret tillbaka. Det är skönt att höra. Och så, jag hör hur grejerna i bak bara flyger runt. Vägen är som sagt sådär för sånt här körning, men det funkar. Det som är synd när man kör som en idiot är att sätena är inte så skålade, så man flyger runt som en liten vante här i stolen. Amerikanerna har ju en tendens att vilja ha platta stolar. Det har ju även Tesla. De har jättesköna stolar, både Mach-E och Tesla. Men de är inte skålade, vilket gör att man sitter liksom inte gjuten på samma sätt. Vilket är tråkigt. Jag hade föredragit det. Där gör ju liksom de europeiska märkena mycket bättre ifrån sig. Ja, BMW framför allt då. Och enpedalsläget på den här bilen gör ju allting väldigt lätt kört. Man behöver knappt använda bromsen för att den bromsar in själv när man lyfter på gasen och sådana saker. Så det man kan fokusera på, det är själva styrningen här. Så bara löser bilen resten. Och så här ute på små... Oj, där... Där körde jag av. Men förutom sportläget så finns även Active. Och det är det vanliga man kör liksom. Där bilen är, beter sig normalt liksom. Den är inte direkt sportig, den är inte satt i eco heller. Men vi kan sätta den i Whisper. Och då är det eco mode. Där bilen försöker dra ner förbrukningen så mycket som möjligt. Och spara på batterierna på ett helt annat vis. Här sätter vi också om vi vill ha enpedalskörningen eller inte. Och då går enpedalskörningen hela vägen ner till noll, tack och lov. Vill man inte använda sig av enpedalsläget så kan man trycka in L på växelspaken här, eller växelsnurran. Då kommer bilen motorbromsa när man lyfter gasen. Det är inte samma sak som enpedalskörning och den går inte hela vägen ner till noll, utan den är inte lika kraftig i bromsningen. Men det ger i alla fall lite grann. Så, summa summarum. Borde du köpa dig en Mustang Mach-E? Jag skulle nästan vilja säga ja på den frågan. Är det så att du funderar på en Polestar så tycker jag verkligen att du ska åka och provköra en Mustang Mach-E istället. Eller också, kanske man ska säga. Den här är rymligare i körningen, den är roligare att köra, den går inte till 0-100 lika snabbt, den har ingen värmepump. Men jag tycker att det är snyggare. Och den ger mer uppmärksamhet när man är ute på laddstationerna. Det är också viktigt, eller hur? Glöm nu inte att gilla den här videon och prenumerera på kanalen. Och i beskrivningen här under finns det en länk till en spellista med alla videos jag har gjort om den här bilen. Så kolla in där också. Ha det bra, så hörs vi i en annan video.